Lite tidigare idag så fick jag en pratstund med klimat- och miljöminister tillika vice statsminister Per Bolund. Och så här sa han om friluftslivets roll i vårt samhälle idag. Klimat- och miljöminister tillika vice statsminister Per Bolund, vilken roll ser du att friluftslivet har att spela i det svenska samhället idag? Ja, men det är ju en otroligt viktig roll och det är ju glädjande tycker jag för mig att se hur svenska folket har återupptäckt, kanske man kan säga, friluftslivet och hur otroligt många människor som nu har sökt sig ut i naturen för att få lugn, att få avkoppling, att få inspiration, att få glädje. Och det tycker jag är ju någonting som vi verkligen har möjlighet att bygga vidare på. Att det engagemanget som nu växer fram för kopplingen till naturen, att vi också lär oss och ser hur viktig naturen är för oss människor, både psykiskt och fysiskt. Det är verkligen en kraft som vi kan utnyttja för att ta ännu större steg framåt för att erbjuda goda villkor för friluftsliv i hela landet. Och hur folk började använda friluftslivet, både naturen, både som vardagsrum och festlokal. Blev du förvånad över den utvecklingen? Nej, inte egentligen. Jag blev väl mest glad, ska jag säga. Och jag tycker ju att det är väldigt på ett sätt glädjande att människor, när vi drabbas av kris, när vi får utmaningar, ja, men då är det naturen som vi ofta söker vår kraft i. Och jag tror att det verkligen har varit någonting som många svenskar har upplevt, att man nu under pandemin verkligen har fått kraft och lite mera energi av att också söka sig ut i naturen. Och det finns ju många, många siffror på det. Är ju, i enkäter så svarar ju 3 av 10 att de har varit mer ute i naturen och att man också kommer fortsätta vara det även efter att pandemin har passerat. Och när vi tittar på besök i nationalparker så har ju det också varit en väldigt kraftfull ökning. Och det ger ju oss mycket kraft från regeringens sida att fortsätta vårt arbete för att både skydda natur men också att sköta den och att också uppmuntra till ännu mer friluftsliv. Hur ser du och regeringen på att allemansrätten, alltså de utmaningar på bland annat allemansrätten som det här ökade intresset ändå för med sig? Ja, men det är klart att när väldigt många människor söker sig ut i naturområden, särskilt kanske runt våra städer när det är många människor och lite yta, ja, då blir det ju också en del utmaningar med trängsel på parkeringar och runt områden där man söker sig in till de här naturområdena, men också en del slitage och liknande. Och det måste vi möta. Och ett sätt att göra det är att se till så att vi kan skydda ännu flera fantastiska naturområden så att man får en större mångfald att välja mellan, kan sprida ut sig mer på flera områden. Men också att avsätta mer medel för att sköta värdefull natur. Och på båda de områdena har vi ju jobbat hårt, så vi har ju både skyddat mer naturen på väldigt länge och har ju också mer resurser för att just sköta om naturområden. Och det tror jag är väldigt viktigt. Kulturen och idrotten har ju fått många miljarder kronor i så kallat coronastöd. Friluftslivet har inte fått något sånt tydligt coronastöd. Hur kommer det sig? Ja, vi har ju gett generella stöd också som man har kunnat använda som arbetsgivare till exempel. Och det har ju även kunnat gå till det civila samhället i bred bemärkelse. Men vi har ju ambitioner att skjuta till medel för att friluftslivets organisationer ska kunna göra sin otroligt riktiga uppgift. 2016 så sköt vi ju till närmast en fördubbling och det är ju en ambition som vi fortsatt har. Sen har vi ju också genom att avsätta medel till allmän skötsel så har ju även Naturvårdsverket kunnat ge stöd till friluftslivets år. Och det är jag ju också väldigt glad för, att vi inte ger pengar kanske direkt från regeringen, men att det ändå via de offentliga anslagen finns finansiering för att genomföra det här viktiga projektet. Miljöpartiet som 2018 gick till val bland annat på ett fördubblat statsbidrag till friluftsorganisationerna. Hur har det gått med det där vallöftet? Ja, vi har ju visat vårt engagemang genom dels det beslutet som vi tog 2016 som vi var ett viktigt steg, men där ju vi inte är nöjda utan vi vill göra ännu mer. Och vi har ju också skjutit till pengar specifikt för att förbereda för friluftslivets år, som jag ju är så otroligt glad över att det projektet har fångat många nya människor och fått deras förståelse för friluftslivets möjligheter. Men också verkligen sett till så att engagemanget har vuxit kring de här frågorna.
Ja, vi var ju väldigt tydliga med vad som är vår ambition och det finns ju kvar på vår att göra-lista. Så att vår ingång i förhandlingarna är väldigt tydlig. Vi tycker att friluftslivet behöver och ska ha mer resurser för era organisationer. Ni gör ett så fantastiskt viktigt arbete. På lite längre sikt, vilken roll har friluftslivet att spela i samhället? Men jag tror att det är otroligt viktiga uppgifter. Dels för att det är tydligare och tydligare att vi människor behöver, som jag brukar säga, omdefiniera vårt förhållande till naturen. Vi kan inte längre vara i krig med naturen, som FNs generalsekreterare har sagt, utan vi måste hitta sätt att förvalta och sluta fred med naturen. Och då är ju kunskap otroligt viktigt. Förståelse för naturens villkor, förståelse av vårt absoluta behov av naturen för att klara våra liv. Men jag tror också att lust och kärlek kommer att vara helt avgörande. Och där är ju friluftslivet och det arbete som ni gör är ju en fantastiskt viktig resurs. För att när vi är ute i naturen, när vi upplever den fantastiska svenska naturen på vandringsleder eller på kanotfärd eller liknande, så ger det också en kärlek och en omsorg som kommer att vara helt avgörande, tror jag, för att vi ska klara av att vårda och värna den här planeten som vi bor på. Tack så mycket, vice statsminister Per Bolund, för att du var med oss här i Studio Friluftsliv ikväll. Tack så jättemycket.